Och där är nu är Emil Fransson som är snabbast i hjälpen av Marcus Karlsson, Mikael Edlin och Björn Lindblad. Då kommer de rasande fart här, Emil Fransson, och så kommer Marcus Karlsson och Karlsson förbi Mikael Edlin, cyklar upp till på andra plats. Vi ser vad som kan hända här nu. Näst sista cykeln, Marcus Karlsson ifrån Lerum går mot en seger i den här C-finalen följd av Mikael Edlin, Emil Fransson och Björn Lindblad. Good.